Då tog vi oss till The Final Destination. The Final Destination. The Final Countdown. Skön sång deluxe. Ja. Vi står här nu i San Francisco. Vi har åkt över Golden Gate-bron. Ja. Vi har varit iväg i nästan 30 dagar på några av USA:s... Blåst över 1000 mil. Över 1000 mil. Ja, och varit och besökt några av USA:s mest hemsökta platser. Och ni jobbar ju med på resan. Ja, vilken otrolig resa vi har haft tillsammans. Ja. Ni har ju hängt med oss allt ifrån New York till Boston, till krigsskepp, till Key West, till Kansas City och cowboystäder. Och... Ja, Kansas, Virginia City. Det också. Ja. Ja. En helt otrolig resa, som du sa, Nicke. 1000 mil har vi suttit tillsammans och jag är spyless på den här husbilen. Nej, det är inte. Det har gått jättebra faktiskt. Ja, nej, men det är bara en resa utan dess like. Ja. Det är bara ett... lärorikt, intressant, otroliga ställen. Och vilka ställen vi fått utreda. Ja. Och allt det kommer komma sen på YouTube. Alla ställen vi har varit på. Kan vi bara se det. Åh, kolla planet! Där har vi vägen. Oh, jäklar! Där åker vi! Ja, jävligt coolt. Just det. Alla ställen vi har varit på, vi kan ju säga det. Conjuring House har vi varit på. Mm. Och vi har varit på Robin the Doll. Nu hoppar jag massa. Ja, men jag tar bara några med godbitarna. Okay. Men mer kommer komma. Två ställen. Ja, men jag vill inte säga alla ställen. Men jag säger så här också. Om man nu ska gå på mässan. Så kommer det, inte mysteriemässan utan spökjaktcruisen. Då kommer det finnas teaser där på alla ställen vi har varit. Mm, där ska vi ha det. Även en del föremål som har varit med här, som vi har fått från de här platserna, är också med på spökjaktcruisen. Så vi, ja, precis, vill man veta så är det spökjaktcruise, då får man se en hint på varenda ställe vi har varit på. Ja, som sagt, det har varit en helt otrolig resa och vi har besökt så spännande platser och fått träffa fantastiskt folk, väldigt trevliga människor runt om. När vi ser vad vi gör och var vi kommer ifrån, alla verkligen är superintresserade. Ja, herregud. Och är det så att man vill se livearna så finns de ju fortfarande ute och det är på hemsidan laxton.se. Yep. Där är det alltså Conjuring House, vi har X-Murder House och vi har The Washoe Club. The Washoe Club. Så att, ja, mycket att titta på och tack till alla som har tittat på de här liverna. Otroliga livear. Vi avslutade verkligen med att bära ut, alltså bokstavligen bära ut Vilma från Washoe Club. Ja. Hon däckade, det var du som bar ut den länge. Ja. Och där de sen sätts i husbilen och Johanna filmar då hur någonting står ryck i handtaget från utsidan. Ja, när de börjar kasta heligt vatten som Vilma med sig in i. Det är något som är taget ur den Exorcisten-filmen. Ja, men precis. Jag hoppas det här blev lite filmat också. Jag vet inte hur vi ska göra med det materialet. Ska vi ha med det i den här? Det bestämmer ni. Jo, men lite grann. Det var en liten hint. Det vore kul att se vad som händer. Jag har själv inte sett Nej, det. Nej, inte jag heller. Åh, oh, fy fan. Oh my god, alltså vad är det som händer? Jag tappar all min, alltså jag blev så tung. Det är så konstigt det här. Vi kan inte vara, gick det bra med dig? Jo, du gillar dig. Okej. Okay. Att jag hela tiden tittar upp. Alltså så här, jag tittade bak nu. Man känner ju hela tiden att någon är i trappan. Alltså det känns också hotfullt. Mm. Som att någon, jag har känt hela tiden. För jag sa ju till dig förut också att så här, vi kan typ inte gå ner för att Nej. Någon kommer putta ner oss. Och nu alltså, blir du typ puttad i... Och att jag sa till dig, du måste hålla i dig. Och att för det som händer i mig, det är att jag blir 100 gånger tungare. Så att jag kan, tyngre, så att jag kan inte lyfta mina ben. Och så bara känner jag att jag alltså, blir som ett bowlingklot. Och bara ramlar ner. Det är definitivt någonting på dörren. Det känns som att det är en energi därifrån, alltså som vill in liksom. Men hör du också handtaget? Ja, jag hör det också jättetydligt. Och jag hör, alltså jag känner mig iakttagen hela tiden. Jag kan inte se någon energi längre, men jag känner det. Och jag känner att jag måste lägga kors och jag måste lägga ett kristallnät som skyddar att här kommer ingen in liksom. Alltså det här är så sjukt. Det är så jävla konstigt där. Jag lägger ett kors och jag kommer uttala högt. Att du är inte välkommen in hit. Nu kommer jag kasta heligt vatten. Jag kommer kasta runt i bussen nu för att vi ska inte ha någon energi här inne. Du är inte välkommen här. Du får stanna där du har varit och vi tackar för kontakten som vi har haft med dig. Så det här är så sjukt. Jag har aldrig varit med om det här.
Men gud, alltså Vilma, nu tappar jag det snart. Nu tappar jag den. Den drog i handtaget. Jag tappar det nu snart. Kan vi ringa in? Stäng av det där. Nu ringer vi in till dem. Nu får någon komma ut faktiskt. Nej, alltså det här är så jävla sjukt. Det bara bränner på min kropp av det där vattnet. Och hela bussen börjar skaka när jag började be. Det där är ingen utav det. Nej. Jag kan bara ramla ner för trappen här. Va? Jag får bryta fot. Varför då? Men jag trodde det var någon som höll på att bryta sig in i bussen. Nej, alltså det här, det sjukaste, alltså det är bara... Det är som det du kände, att det brinner på kroppen, du vet. Mm. Och att när jag höll på här och badade så hela bussen började skaka. Och sen så var det något, alltså det är verkligen rök i dörren. Jättemycket. Alltså flera gånger, både när hon healade mig och när vi höll på med det här. Och när jag healade henne stod en svart skugga bakom mig. Va? Ja, alltså att det var liksom en energi som stod här. Och det var då jag forcerade ut den. Och sen har den varit utanför och visat sig. Så att den har liksom, det är den. Men jag tappar det snart, jag tappar det snart. Kan du komma in och stänga dörren? Nej, jag vet inte hur vi ska avsluta det här. Om vi ska avsluta med en solnedgång eller om du ska ha lite tillbakablickar. Vi ska avsluta innan tillbakablickarna. Vi ska avsluta med att du berättar vilket hav vi står vid nu. Och sen ska jag zooma ut i solnedgången. Okej. Vilket hav vi är i? Jag kan bara säga 800 mil åt det hållet i Japan. Ja, det har vi lärt oss. Vad Victor tjatar om. När vi kom in. Så där kan jag, den lämnar jag. Sen går jag ur bild. Ja. Vad är det här då? Alltså, det är så här, jag ska bara titta exakt var vi är någonstans. Ja, det är så. Alltså, vilket hav är vi här? Jo, men det här, nej, vi tar det här där faktiskt. Utan att fuska ska jag säga. Titta ut över det här. Det här är alltså norra Stilla havet. Norra Stilla havet. Som vi står och tittar ut genom nu. Men är det så stilla ut då? Nej. Nej, det blåser lite grann nu. Men grabbar. Ja. Då sitter vi inne i kameran. Vi tackar alla som har varit med på den här resan. Jajamän. Och så blickar vi ut över norra Stilla havet. Ja, alltså ett stort, stort tack till alla er som har följt med oss på den här resan. Mm. Varsågod. Här får ni. Over and out. Jag fastnar med knäna. What is it?
välkommen till Tony... Tony Trollar. Tony Trollar också! Tony Trollar! Vi blandar leken och den till Johan. Ja, du får verkligen vara min försökskanin. Allting ska blanda väldigt noga, okej? Okay? Så, då har vi blandat leken. Mm. Då får du ta det översta kortet här. Ja, du också stödjer. Då säger du på det kortet, du kan visa publiken där. Mm. Allihopa, visa publiken. Ja. Lägg tillbaka kortet överst leken. Mm. Nu kommer det här. Nu kommer det här, nu kommer det här. Här är ditt kort fortfarande, eller hur? Här är inte ditt kort, här är inte ditt kort, va? Så, vi tar ditt kort där, vi tar ditt kort här, vi tar ett kort från samma lek som jag slog igenom. Det borde ha skett i så fall, någonting i leken nu. Att det har fyrdubblats av samma valör. Det låter ju helt omöjligt, men jag vet ju nu att det är ett högt kort. Och då måste det vara alltså klöver S i den leken. Men det som hände när jag slog leken, hur kommer S:en i alla högar? Dra åt helvete! Hur kommer de i alla högar? Förklara till mig. Det är jätteobehagligt nu, Tony. Du får sova där ute. Alltså, det där var det sjukaste kortleken. De kallar mig trollkarl av en anledning. Tony Trollar. Det där! Vill ni ha mer? Ja, jag vill ha ett till. Det här är oklippt material. Oredigerat material. Okay. Oredigerat. Vi tar blanda igen då. Alltihopa ska ske... Oj. Ska ske på riktigt här nu. Mm. Allting ska ske 100% legit här. Inga konstigheter, ingenting, okej? Okay? Okay. Vem ska vara den som Johan får den som ska dra kort? Du kommer, titta på leken nu. Du ska säga stopp exakt var du vill. Var du vill. Stopp! Är du 100 här nu? Ja, stopp. Du, nej, fortsätt! Va? Ska du fortsätta? Ja. Aha. Stopp! Är du säker? Det blir jobbigt, okej? Okay? Ta sista kortet då. Det är kunde ta. Ja, har ni det kortet i handen? Ja. Jag kommer inte sätta det kortet nu. Ja, verkligen. Det fattas ett kort här nu. Och det har ju du i handen. En. Ett kort är ju av alla de här 52 korten. Jag har en på 52 chansar rätt här nu. Men det är ett svart kort. Du är 50-50 där. Det vet jag, det finns två stycken. Det är 50-50 igen. Antingen klöver eller spader. Då borde det vara spader. Och det kan inte vara ett, inte två, tre, fyra. Då borde det vara spader, inte fem, utan sex. Tony Trollar. Fan. Välkommen till serien. Viktor, ja. Du får den absolut sista kommentaren i vloggen. Oh shit. Vart ligger Japan? Peka. Är du med då? Japan ligger 800 mil. Där.